Till en ny jävla vlogg. Nu har jag äntligen ätit frukost, eller äntligen, men jag vaknade upp idag och var så jävla hungrig. Så jag kände att det behövde jag göra innan jag började prata med er, för det hade inte blivit trevligt annars. Nej, precis. Jag börjar liksom bli mer och mer som den här människan, och han är absolut inte trevlig när han är hungrig. Han är faktiskt fruktansvärd. Visst är du det, älskling? Jo, det brukar du säga själv att du är. Valid. Ja, det är en människa med noll insikt också. Men hur som helst, nu ska jag hoppa in i duschen, ta en liten dusch. Och sen är det en stor dag. För jag börjar men snälla. Jag känner för att fucking få ut det här barnet nu. Jag är trött på att inte få sova. Jag är trött på att det börjar bli tungt. Jag är trött på att känna mig som en padda ständigt som knappt kan vända mig om i sängen. Utan John måste liksom putta på mig. Jag känner mig som ett riktigt jäkla felkokt stekt ägg. Ja, men precis. Felkokt stekt ägg? Ja, felkokt och stekt är vad jag är. Och sen ska du försöka vända det här stekta ägget, och det blir inte alltid så bra. I den här vloggen tänkte jag testa lite av de här. Men snälla, hur mår du där borta? Så i den här vloggen tänkte jag testa lite av de här liksom kurerna man kan faktiskt göra för att sätta igång sin förlossning. Då står det till exempel promenader, man kan gå i trappor, man kan stimulera bröstvårtorna, älskling. Ja, och sen kan vi vila lite också. Det var typ dem. Ja. Förlossningsdrinken finns ju också, men Kins har verkligen sagt till mig att drick inte den, för att hon gjorde det satte inte igång en jävla förlossning på henne, och sen hade hon skitont i magen istället. Så det kommer jag skippa. Men en annan grej vi ska göra nu är att köpa grejer till balkongen. Alltså det som behövs nu till balkongen är att hitta ett bord som passar. Det har jag fortfarande inte hittat. Det lär vi inte hitta idag heller. Men det som verkligen behöver fixas på den här balkongen är blommor. Så vi behöver fixa blommor till krukorna på balkongen, och sen kanske någon stående blomma, tänker jag. Så det ska vi också göra. Men vet ni vad? Välkommen till en ny jävla vlogg. Nu hoppar jag in i duschen, och så åker vi sen och tar tag i den här jävla dagen helt enkelt. Okej hörni, som ni förstod så är den här delen i betalt samarbete tillsammans med Estrid. Vilket jag tycker är jätteroligt, för Estrid har jag jobbat med väldigt länge. Men inte bara jobbat ihop med, jag har använt Estrid i över 3 år nu. Och jag älskar Estrid. Jag älskar alla deras produkter, och jag älskar allt som det här varumärket verkligen står för. Deras produkter är ju 100% veganska, men vi ska också gå in på de här rakhyvlarna som ni vet att jag tycker är helt otroliga. De här rakhyvlarna, de finns ju i alla möjliga härliga färger, men mycket så här pastelliga färger som jag tycker är så fint att ha i badrummet. För att en rakhyvel är inte längre bara en rakhyvel. Och det är inte bara så här, jag ska raka benen, utan det är en upplevelse. Och jag tycker det låter så töntigt när jag säger det, men det är det. För att raka benen med Estrid, det är som att få ett par nya ben, tänkte jag säga. Men det är verkligen den känslan. Och använd den här sockerskrubben innan för att få den där silkeslena och mjuka känslan. Och sen tar ni den här. Och nu kommer vi till en grej som jag absolut dör för. När ni pumpar ut, då tänker ni så här, ja men det är väl en vanlig tvål. Det är inte det. För om ni löddrar till den lite längre, så får ni det här perfekta rakningslöddret. Och det är det jag menar. Vill ni bara till exempel tvätta er under armarna för att ni kanske luktar lite svett eller whatever, då liksom använder den precis som vanligt. Men ska ni till exempel raka er någonstans, gör så här lite längre, och då kommer det här löddret av den. Och då blir den perfekt att raka med, och den glider perfekt tillsammans med rakhyvlarna. Så jag säger verkligen det, den är helt otrolig. Men jag kan stå och prata jättelänge om de här produkterna. Men det jag vill komma till är att just nu med min kod KLARAJELLY tillsammans, så får ni alltså den här på köpet. Och jag säger bara så här, ni kommer också uppleva den här känslan och bara, oh my god, det är verkligen så, det är 2-in-1, och det är det som är så jävla fett. Men för att få den här fantastiska produkten så behöver ni lägga ner ett startkit i er varukorg, börja prenumerera, och sen skriver ni in min kod KLARAJELLY, och då kommer ni automatiskt få den här som skickas hem till er med era produkter.
Så det här är hur enkelt som helst. Men glöm inte då alla de här stegen som behöver göras. Så att ni lägger i ett startkit, ni börjar prenumerera, ni skriver in koden Clara Jelly och sen läggs den automatiskt i er varukorg. Jag kan bara säga så här: ha en fantastisk tid i er dusch nu eller i ett badkar och ha lite spa för er själva. För det är verkligen, precis som jag sa, en upplevelse att vara med Estrid. Nu har jag hela munnen full med godis, men jag har duschat, jag är påklädd och det har kommit en människa hit. Ja, precis. Kajsa är tillbaka. Vi ska faktiskt åka mot plantagen nu, men innan det så ska jag gå lite i trappor här för att se om det kommer få igång förlossningen. Både upp och ner ska jag gå. Och vi bor ändå näst högst upp. Så jag kan säga så här: när jag går upp, det är fruktansvärt. Då är jag helt andfådd. Men vi luggar på. Om det här får igång min bebis, Kajsa, så är jag nöjd. Det kan jag säga. Är du också nöjd då? Ja. Du vill träffa henne? Ja, jag vill också träffa henne nu faktiskt. Jag hoppas verkligen hon får Johns lugna härliga temperament, men min humor. Alltså min jävla humor måste hon ju få. Jag pallar inte få ett tråkigt barn. Då kommer jag säga så här: fan, om hon drar ett dåligt skämt, då kommer jag säga så här: vet du vad, in på ditt rum. Det kommer jag säga. Stanna tills du har kommit på det bättre skämt. Ja, nej men alltså 100%. Kom inte tillbaka om du drar ett sånt där dåligt skämt igen. Det vill jag inte höra talas om. Oj, nu sparkar hon ut här. Ja, nej men då går jag ett varv upp igen då, Kajsa, för att få igång den här lilla bebisen. Vi ses snart då. Du vill inte sympati gå med mig? Nej, jag stannar här. Absolut. Det är så många trappor. Man ska inte bo högst upp alltså. Man ska inte göra det. Det här var inte bra. Nu ser du till att komma ut. Det är vad jag har att säga till dig. Då går vi ner igen och åker mot plantagen. Jag börjar nästan känna att jag har ett bowlingklot längst ner mellan benen i fickan. Så ja, lite har den nog kommit ut. Ja, men toppen. Ja, men det är toppen, ja. Fy fan, vilket pangväder du. Ja. 2 pangbrudar i ett litet pangväder. Det är väl toppen där. Just det, by the way, en grej som ni har missat är att Kajsa har pojkvän. Nej men gud. Va? Jaha, nej, det var tydligen inte så lyckligt längre. Är det lite trubbel i paradiset, Kajsa? Nej, det är det inte. Är det inte bra mellan er? Det är jättebra. Det är kanske inte så bra, Kajsa. Du vet, det är kompisen som bara så Är det verkligen bra? ska du verkligen vara med honom? Är du verkligen kär i honom? För det är ju annars jävligt kul att vara singel. Du vet när man försöker gå med sin tjejkompis. Åh fy fan. Åh herregud. Jag kanske också går med en kula snart. Oj, Nej. tror du? Nej. Det tror inte jag heller. Jag vet. Alltså hade du frågat mig för ett år sedan om jag skulle vara höggravid om ett år så hade jag sagt nej, absolut inte. Då hade jag blivit livrädd, så hade jag svarat. Hur som helst, nu åker vi mot plantagen. Jag vill bara säga en grej, att jag var där med John för ett tag sedan och skulle köpa de här blommorna och fixa fint på balkongen. Men det slutar med att jag går därifrån med 0 blommor och gråter. Men alltså jag gråter och John bara, men gud hjärtat, vad är det? Han bara, är det bara så mycket möjliga alternativ? Det fanns både paprikaplantor, tomat och blommor. Och då var det så här, men nu vet jag inte längre vad jag vill ha. Och då blev det för mycket känslor. Så då, jag åkte därifrån med 0 blommor och väldigt mycket känslor. Men nu åker vi dit med ett gott humör och förhoppningsvis blommor med oss hem. Så nu åker vi. Så bara jag går här nu så börjar jag få kalla kårar. För det var exakt här jag började gråta senast. Exakt på den här platsen så började tårarna fälla, ska jag säga. Men vi måste ha en plan, Kajsa, du och jag. Ja. Vad tänker vi för blommor? För jag tycker det är väldigt fint med lavendel. Ja. Nej, du måste lyssna på mig nu, Kajsa. Så här, du bara, jaha, för det var inte alls vad jag tänkte. Nej, men om vi tänker så här. Balkongen har ju jag skapat lite så här beige, dova färger. Förstår du? Ja. Då tror inte jag att vi ska ta in pelargoner där. Nej, men något lite mer färgglatt än en grå lavendel. Men jag tror inte att jag ska ha så mycket färgglatt. Oj, nu blev det jordbävning här utanför. Jag tror inte att vi ska ha så mycket färgglatt på balkongen. För det passar inte in i viben. Det är nästan lite Afrikas savann, förstår du? Nej, men det är ju verkligen savannkänsla där borta. Förstår du? Beige, olivgrön, sandigt trä. Alltså hade vi varit i Spanien nu så hade jag ju älskat till exempel såna här, Kajsa. Men vi är inte i Spanien. Nej. Det är det du lätt glömmer, känner jag. Ja, men det är det jag känner, att det är jättefin balkong. Det är så jävla varmt och härligt. Jo, men det är också en helt annan vibe där. Har du förstått viben på min balkong? Jag har ju en typ av vibe. Jag älskar när man pratar så här bara, att det är en typ av vibe. Ja, man bara, vadå för jävla vibe? Ja,
Ja, nej, men nu vill jag gå in och visa de här lavendelträden i alla fall. Ja. Och sen tycker jag vi hämtar en expert som vi kan prata med också. Ja, det är den. Ja, för du är ju inget att ha med. Jag vet inte varför jag har med dig. För vilken jävla anledning. Jag är världens jävla bästa sällskap. Alltså snälla, kolla vad fina de är. Kolla Kajsa, det här är ju toppen till balkongen tycker jag. Men här, vad är det med dig nu då? Nej, du gillar dem inte alls. Jag tycker de är jättefina, det här passar in. Det är liksom savannkänsla. Jag kan faktiskt det är typ den här känslan hos mig. Förstår du? Beige, vindigt och så hit. Förstår du? Ja. Förstår du? De där köper jag ändå. Ja, du gör det. Ja, jag trodde det var något helt annat. Och de var ändå ganska billiga om man jämför med alla de här jävla citronträden för typ 10 lax. Och paprikaplantorna. Ja, fan. Jag tycker vi tar en sån, du och jag. Ja. Är det här små olivträd? Det var också väldigt fint. Ja, men nu är vi inte i Grekland. Utan vi var ju på din balkong. Inte i Spanien, inte i Grekland. Nej, precis. Utan det är mer det här. Ja, men precis. Nej, men då tar vi en sån tycker jag. Jag tycker faktiskt den här är jättefin Kajsa. Och doftar också jättebra. Jag gillar verkligen lavendel. Det är alltid det jag har i mina doftgrejer hemma. Ja. Men var den finast Kajsa? Ja, varför frågar jag dig? Jag gillar ju känslan av typ det här i köket. Men det är tråkigt att man aldrig kan äta de här jävla clementinerna. För så varmt är det ju inte i mitt kök. Nej, de smakar skitdåligt. Så vad ska jag med de här till? Då kanske det är roligare typ med en sån här lemon. För det kanske man faktiskt, för de ska ju vara sura. Ja. Fast den är så jävla stor. Jag vill ha den i fönstret i köket, förstår du? Och därför hade den här varit perfekt. Du vet, då är den här, du vet, mamman som alla vill vara. Förstår du? Nej, men det är det jag tänker. Om jag har såna här grejer i fönstret. Alla föräldrar på dagiset kommer ju bara så här, åh, de vill vara mig. Förstår du? Ja, du är sån. Så då kommer de också åka och köpa, men de kommer misslyckas för de vet inte om man tar hand om dem. Och det vet ju inte jag heller i och för sig, men jag får ju fråga mamma eller någon. Men förstår du, jag kommer vara den tjejen. Jag kommer också, du vet så här, som i Solsidan, laga barnmat till min bebis och inte ha mig färdig. Jag skämtar. Fy fan vidrig. Men den här kanske blir fin till köket. Jag tror det blir jättefin. Passar det med orange hemma hos mig? Ja. Kan du ta den Kajsa? Den var lite tung. Men var den finast av den här Kajsa? Det är väldigt liksom eller lång stam. Kanske. Var den finare? Nej. Det var väldigt många pungkulor på den. den. Mycket tätare än vad den här rackaren. Ja, för den där är så himla lång i benet. Ja. Men det är den här med, den här bak, då, vilken frisyr. Ja. Nej. Nej. Så där ser den här, ut liksom. Den ser bra ut. Den, jag tycker eller den här den. är fin. Den här är ju fin på alla... Den är fin i alla vinklar, ja. Och det är inte många som är det. Den där är inte fin om man vänder på den. Nej. Baksidan alltså. Om man tar med till exempel i alla vinklar så blir det inte lika vackert, ska jag säga. Men i vissa vinklar är jag finare än andra. Det ska jag vara ärlig om. Alltså om vi vill ha något mer på balkongen nu som är lite större, tillsammans med vår lilla härliga lavendel, så börjar jag känna så här, det är olivträd som vi måste åt då. Och när man pratar olivträd så är det ju hela jävla stammen jag vill åt. Jag vill ju liksom ha hela jävla trädet. Men om jag kommer hem med ett stort träd till John, då kommer han säga nej. Om jag säger till honom, så älskling, kan du plantera om det här trädet? Det är liksom ingen växt längre, det är ett jävla träd. Men alltså snälla, 12 000 kronor ska de ha för det också. Ja, och 5 000 för det här jävla trädet. För det är ett träd. Det ska ingen ta ifrån oss. Det är träd. Och de här är också stora alltså. De här kostar 4. Jag tycker vi måste hämta ett proffs. För att de här små livträden tycker jag ser taniga ut. Ja, nu hämtar vi den ansvariga på den här platsen. Nu hämtar vi verkligen den ansvariga. Nu börjar du leverera faktiskt. Det här var ganska fint. Rosmarin på stam. Ja, också användbart. Fast det är bara till lamm och jag gillar inte lamm. Eller vad har man rosmarin till annars? Säg en enda rätt. Jag har bara för mig typ att det är lamm. Det är bra ursäkt i alla fall till John. Då kan man säga, älskar man kan äta den. Då kan man bara, jaha, nej, men då fattar jag. Ja, men då planterar ja, nej, men då tar vi den, absolut. Men det kanske var fint ihop. Eller blir det väldigt dovt här? Eller vad tycker du, Kajsa? Jag känner bara att det är jävligt mycket blad överallt. Det är mycket blad, ja. Men det kanske är fint ändå. Alltså jag tyckte de här var fina tillsammans. Sen tycker jag att sånt här citronkött kan vara kul. Men då vill jag ha en garanti på att det funkar. Vad är citronerna? Jaha, 8, jag tror det står 3,99. Jaha, nej. Nej. Då kanske vi ska ta rosmarin. Vad vill de ha för den då? 2,79. Det tycker jag är mer rimligt. Ja, det är bra pris. Det tycker jag med. Ja, vi tar de två. Den. Stoppa i den här. Så ja. Jo, men hej då Kajsa. Alltså Kajsa visade precis en blomma där det stod så här, sänkt pris. Och jag bara, ja men Kajsa, då går det inte bra för den blomman. Och så sa Kajsa, hon bara, men Klara, du är ju snarare så här, höjt pris idag. Klara tar den. Ja, då är det så här, åh fy fan vad bra. Dubbla priset bara idag, passa på nu. Jag bara, jag tar 2.
Fy fan. Nu som sagt behöver vi 2 krukor till de här. Vi behöver 2 svarta krukor. För då tänker jag, då är det såna metallkrukor som krukorna som hänger där. Det blir bra. Exakt, ja. Så vi tar 2 enkla bara sådana. Och sen behöver vi blommor till krukorna som hänger. Några enkla vita bara. Det får inte vara mycket färg, vet du. Det får inte vara mycket färg. Men du vet Kajsa, du vet, jag dras också till de här rosa och lila blommorna. Ja. Men jag försöker vara trendig nu. Ja, jag fattar. Och trendiga blommor är typ vita. Förstår du? Så dött som möjligt. Så färglöst och fult. Då brukar det bli trendigt. Så gå efter det dödaste du ser. Nästan vissna blommor. Då är det trendigt kan jag säga. Det är ju så det är när man kollar typ på så här Ellegalan och sånt där. Ja. Folk som har på sig. De som blir hypade är de som går typ i en sopsäck. Man bara, fan de på sig. De bara, åh kolla vad de har på sig. Man bara, så jävla trendigt. Man bara, det ser för jävligt ut. Jag blir upprörd varje gång vi pratar om det. Men det är typ det här vi ska välja kan jag säga. Det är typ det här du och jag ska ha. Det är mest ofärgade någonsin. Mest personlighetslösa. Ja, det som har minst personlighet är det vi letar efter Kajsa. Förstår du? Såna är vi. De är såna. Ja, exakt. Ja. Lavender och den här rosmarie på stam. Tycker du de funkar ihop om man ska ha det lite så här trendigt? Ja. Ofärgat och trendigt och dött. Funkar det? Medelhavs... Ja, eller hur? Men då undrar jag om jag ska plantera om dem nu. Är det vanlig jord? Jag har läst på lite om torvfri jord. Okej. Den röstar jag på. Torgfri? Torvfri. Och den finns för att plantera krukväxter och så. Och den har ni här? Ja. Men rekommenderar du den till både lavenden och rosmarinen? Ja. Och när det kommer till apelsinen? Apelsin? Nej men vad är det då? Den där. Exakt, alltså det finns ju lite som medelhavsjord. Gud vad mycket olika jorder det finns. Jättemycket jord. Ska inte du med bort till frukt och grönt? Frukt och grönt heter det väl typ på Maxi? Nu har vi konstaterat att det blir inga smultron för de såg inte så friska ut. Men nu däremot Kajsa, nu börjar vi närma oss den färgglada delen i affären. Det vill säga blommorna i krukorna. Och då måste du akta dig va? Stå emot alla begär man har mot färgglatta Kajsa. Jag ser verkligen något där borta som jag gillar. Jo, jag ser också väldigt mycket färgglatt här. Och det här stressar mig något enormt Kajsa. Alltså på sin höjd Kajsa i färg så blir det även lavender även här. En i varje och sen vita. Ja. Vad kan det vara? De där tycker jag kan vara söta. Men det är ju en annan grön igen. Ja. De kör på starkt och vi kör på doft. Det är svårt här nu alltså Kajsa. Vet du vad jag vill baka idag? Dumlekakor. Ja, snälla. Ja, det kan vi ta. Jag har inte fått smaka dina Vad har du inte? Nej. Oh my god, det här är så det illa. Det kan jag baka nu när vi kommer hem. Ja, som plantera blommor som mamma, och ja. baka Som sagt, jag köper inte färdiga. Jag bakar mina egna. Ja. Kajsa, Jag en riktigt sån här vidrig mamma. Jag gör min egna. Nej, men som ni har förstått så är inte jag mamman som går till Ica och köper torra kryddor. Utan jag odlar mina egna. Fy fan. Men jag kan tänka mig att det här kan vara lite trevligt att ha på balkongen faktiskt. Jag gillar ju ändå sånt här. Ja. Så jag vill ha en timjan. Och så tar vi en persilja tycker jag Kajsa. En sån här. Kolla bara ändå hur trevligt det här ser ut. Så. Och sen, vad äter man mer då? Oregano är nice. Absolut inte koriander. Krispsallad känns som att den äter jag upp efter en måltid. Ja, det där är liksom ett blad. Alltså basilika använder inte jag så mycket. Vad skulle du känna? Oregano kanske? Men ska vi ta det då? Det är ju mest för att man ska se trevlig ut. Alltså det är ju mest för att mina grannar ska titta på mig och bara så här. Oh shit, hon är en sån. Hon är en sån du vet, mamma. grannarnas män kommer kolla och bara... Ja, du ser ju. Och alla kvinnor i huset kommer bara så här. Åh nej, jag sätter press på alla. Åh nej. Åh fy fan, jag är den jäveln. Du vet, hade John sett någon annan jävla granne som höll på. Jo men det är det. Vi har ju en granne som håller på med rabarber och allt. Hon har en helt jävla odlingsfält på sin balkong. Varje gång känner jag att, du vet, att John tittar på mig på ett annorlunda sätt. Han tittar på mig och bara så här. Du sa att du var ledig idag. Balkongen. Är det något du vill tänka på? Men nu är det jag som tänker här. Så det här blir det också. Så vi har den till balkongen, vi har den till balkongen och vi har de här till balkongen. Ganska färglöst men ändå ganska fin. Och vi har kryddorna. Den här får vi väl tyvärr skippa då, för vi hittar ingen kruka till den. För vi måste ju ha någon jävla kruka. Så ska vi skippa apelsinen då? Ja, jag tycker det. Ja, då gör vi det. Nu går vi mot kassan. Som sagt, jag är ju en mamma, du vet snart. Och om jag säger till dig att tillsammans kan vi rädda 450 ton äpplen, vad känner du då? Då känner jag absolut att vi ska ta en En liten... bag-in-box. Ja, det känner jag med. med. Nu är det ingen vin längre.
Klara. Nej, Utan det är ju fan i äppelmust. mig äppelmust. Men nu är den här mamman som köper färdig äppelmust. Men vi lägger över den i egna flaskor. Och så säger vi att vi har bryggt hela natten. Ja, nej, men det är de mammorna vi är, Kajsa. Förstår du? Men nu betalar vi. Ja, eller ja. Det är som räddar 450 äpplen. Ja, gärna faktiskt. Ja. Det är ingen vilken äppelmust som helst. Utan... Nej, det här är liksom the shit. Oj, man ser ju att den är hemmagjord. Ja. Den här har ju vi stått och bryggt hela natten och bara lagt över den i en papperskorg. Ja, en liten papper. Ja, nej, men den här är ju hemmabryggd. Alltså du vet, när min bebis ska ta med sig på utflykter och sånt, då lägger jag över den här i en hemmagjord flaska också. John har blåst flaskan hela natten, förstår du? Det är en sån. Det är ingen köpt godmorgonjuice, det här är inte. Ta mig baklänges. Eller nej, vad säger man? Vad säger man? Nej, vad säger man? Dra mig baklänges. Sa jag, ta mig bakifrån. Ja, det är med gärna. Jag tror att den är ännu godare när den får vara lite kall. Och sen lite isbitar i. Nej, tyvärr. Men vi ska inte sitta här och dricka äppelmust och spara 450 äpplen utan något jobb. Vi ska börja jobba nu, Kajsa. Ja. Nu sätter vi igång. Nu kör vi. Förlåt mig, men hur fin blev inte balkongen? Alltså jag och Kajsa är helt kära. Vi är så jävla nöjda med vår insats här, kan jag säga. Men nu har jag lovat Kajsa dumlekakor, så det ska jag göra. Och för er som inte kan det här receptet innan, så känner jag verkligen skäms på er. För att de här har jag gjort väldigt, väldigt länge. Och går ni bara in på YouTube och söker Tan by Klara dumlekakor, så kommer receptet upp. Men man behöver smör, man behöver socker, man behöver vetemjöl, man behöver salt, man behöver dumle, man behöver noblesse och man behöver bakpulver. Så jag tänker att vi sätter igång nu. Kajsa, är du taggad? Ja, men vi kan börja med 200 gram smör. Alltså jag kan säga så här, de här kakorna, de har varit lite för länge i ugnen, det kan jag säga. För de ska inte vara riktigt så här gyllenbruna, de ska vara lite ljusare. Men alltså Kajsa, hur goda är de? Otroliga. Nej, men Alltså de är otroliga. så jävla goda. Nej, jag vet, alltså de är otroliga. Du har redan ätit 2 stycken. Ja, också med noblesse. Det är först choklad och sen kommer det här sega. Ja, sega med dumlen. Nej, jag vet. Ja, gud, jag dör. Nej, jag vet. Nej, alltså jag kan säga så här, nu ska vi äta de här kakorna, sen ska vi laga middag, för snart kommer mannen i huset hem. Ja, vi alla vet ju vem det är. Vi alla är rädda för honom när jag äter. Så jag säger faktiskt tack och hej för mig. Glöm nu inte min kod hos Estrid. All information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Och jag kan säga så här, alltså vi har gjort så jävla jobb idag. Alltså balkongen, den blev 10 av 10 alltså. Den är så jävla mysig. Kakorna blev 10 av 10. Allt. 10 av 10. Ja, vi är 10 av 10. Mitt barn är 10 av 10 och faktiskt min man också. Ja. Så med det sagt så säger jag att ni också är 10 av 10 och vi ses alldeles strax igen. Ha det så bra så länge. Hej då!